så har Genealogiska föreningen gett ut Johan Bures släktbok på DVD. Utgivningen är märklig av flera skäl. Inte bara därför att det rör sig om en handskrift med mer än 400 år på nacken. Och inte bara för att det första gången en handskrift ges ut i digital sökbar form på det här sättet. Det här var en av de mest kända verken från Vasatiden under 1700- och 1800-talet. Släktboken nämns i rikshistorikerna redan på 1650-talet. Och dess berättelser om två tidigmedeltida rikshjältar fick ett stort genomslag i litteraturen. De behandlas bland annat av Olof von Dalin i den svenska historia på 1750-talet och av historikern Sven Lagerbring på 1770-talet. Berättelserna kom att ligga till grund för flera dramatiska verk omkring år 1800. Släktbokens innehåll figurerar flyktigt i vår första svenska komiska roman från 1830-talet. Och inne på 1850-talet så ingick det i skolundervisningen att läsa något om dessa två burhjältar. Men släktboken gick tidigt förlorad och den har bara funnits känd i två ofullständiga och delvis korrupta avskrifter. Och så händer det osannolika. 2008 håller historikern Tina Mietinen på att gå igenom ett godsarkiv i Finska riksarkivet när hon observerar en liten egendomlig bok med märklig släkttavluppställning och skriven med 1600-tals hand. Hon tar snabbt några foton av det med mobilkameran och kan sedan efterhand konstatera att det verkar röra sig om en tidig version av Johan Bures släktbok, en 1600-tals version, även om den verkade skilja sig i betydande avseenden från släktboken som den var känd i Sverige. 2010 publicerar hon en artikel om sitt fynd i den finska tidskriften Genos. Och i artikeln finns också inlagt ett foto av ett uppslag i släktboken. Leif Boström i Täby uppmärksammar mig en tid därefter på artikeln. Och när jag fick se fotot så har jag väl sällan blivit så förvånad. Hans stil i uppställningen var oerhört välbekant. Det här var Johan Bures egen hand. Det här var alltså Johan Bures egen släktbok i original. Johan Tomasson Bure, han var ju sannolikt inte vem som helst. Han är också känd under sin latinska namnform Johannes Bureus. Han föddes 1568 i ett prästhem i Uppland och dog 1652. Han var under sitt yrkesverksamma liv knuten till kronans kansli, alltså det kungliga kansliet i Stockholm. Och han ägde både Karl IX:s och Gustav II Adolfs gunst. Han hade för övrigt varit lärare åt kronprins Gustav. Johan Bure var vår första statligt tillsatt antikvarie och fornforskare. Och han räknas som vår första riksantikvarie. Han var Sveriges första riksbibliotekarie. Han var den första runologen. Och en oerhört skicklig sån. Och han analyserade och beskrev det svenska språket. Något som har gett honom epitetet den svenska grammatikens fader. Men Johan Bure var mycket mer än så. Han var också mystiker, apokalyptisk profet. Han ägnade sig åt astrologiska, kabbalistiska och alkemistiska studier. Han fick visioner och uppenbarelser. Och i praktiken så grundade han en egen religion baserad på en slags göticistisk, kabbalistisk, nyplatonisk grund. Han har jämförts med den heliga Birgitta och Emanuel Swedenborg. Och Swedenborg var faktiskt en yngre släkting till Johan Bure. Det har skrivits mycket om det här. Men däremot så har det sällan uppmärksammats den stora insats Johan Bure gjorde på det släkthistoriska området. Han la ner drygt 40 år på att kartlägga sin egen och sin första hustrus släkt. Ofrälse, alltså icke-adliga släkter. Och han är då i praktiken Sveriges första borgerliga släktforskare. Han var inte den första som släktforskade i Sverige. Men släktforskningen så sådan var ännu i sin linda. Det är först vid mitten av 1500-talet som man märker en ny genealogisk medvetenhet hos den högre adeln. Det här tilltar i styrka för att under 1600-talet utvecklas till en besatthet vid börd och härkomst. Alltså det som definierar dig i din meritförteckning är inte så mycket dina förmågor och dina förtjänster utan dina förfäder, dina fränder, det släktnätverk du tillhör.
Din härkomst avgör i praktiken vad du tillåts jobba med, var du tillåts sitta i kyrkan, vem du kan gifta dig med också faktiskt, hur du tillåts klä dig. Att kunna åberopa en lång och förnäm härstamning sågs som ett naturligt argument för företräde. Och släkttavlor användes bland adeln i den närmast blodiga kampen om social status, makt och inflytande. Man kan se tendensen i den tidens släktforskning kan exemplifieras med det lilla ettatavleverk som Johan Bures kollega Johannes Messenius gav ut år 1616. Alltså samtidigt som Johan Bure håller på med sin släktbok. Men hos Messenius så kan man läsa redan i den första stamtavlan hur kungahuset och den förnämare adeln härstammade led för led ända från Adam och Eva. Och den andra släkttavlan så kan man se hur de härstammar ifrån de trojanska kungarna. Så jämför man med Johan Bure med det här så ser man att Johan Bure går helt stick i stäv med den rådande normen. Det var ju bara furstehuset och adeln som ansågs ha anor per definition. Att utforska en ofrälse persons släktförhållande tycks ha upplevts lika relevant och angeläget som att försöka identifiera sin mormors eller farmors skostorlek. Johan Bure fick antagligen sina impulser till att börja släktforska genom sin koppling till kronokansliet. Där hade man redan under Gustav I börjat bedriva utredningsarbete av den svenska adeln. Syftet var krassa ekonomiska. Det gällde att få ett ekonomiskt stark adel eftersom det var de som finansierade och organiserade kärnan i rikets försvar. 1569 så antogs adelsprivilegier som också innebar en ny definition på vad som var en adelsman. Adlig var enbart den som var född av en adlig far eller hade fått sköldebrev av kungen. Det vill säga, det blir fädernehärstamningen enbart som definierar om du är adlig eller inte. Tidigare hade släktnamn och adelsvapen kunnat tas upp efter släktingar på mödernet och ibland också via en hustrus släkt. Men Johan Bure, han går sin egen väg. I sin forskning så fokuserar han främst på tre släktkretsar. Det är sin mormors släkt, sin morfars släkt och sin första hustrus släkt. Mormoderns släkt är det mest bekanta. Det är också den största genealogin. Det är den så kallade burätten som utgick från Västerbotten omkring år 1400. Och som var en regional och social elit skulle man kunna kalla det i delar av Västerbotten och Norrbotten och Österbotten. Johan Bures insats här är ofantlig. Alltså, det är den största enskilda släktutredning som har gjorts och som får sin matchning i sin like först i modern tid. Johan Bure kan redovisa 1900 Bureättlingar och till det kommer antalet ingifta personer. Det innebär att antalet personer som nu härstammar ifrån Bureätten kan räknas i många hundratusen. Tack vare Johan Bures genealogi här så kan vi se den påfallande sociala rörligheten, den geografiska rörligheten. Man ser kvinnors situation, man ser antalet barn hos olika familjer eftersom Johan Bure är angelägen om att ta med även barn som dog även i mycket späd ålder. Han är till och med angelägen om att redovisa vilken ordning barn föddes i respektive barnkull. Johan Bures morfars släkt. Ja, morfadern var borgarson från Uppsala, men hans släkt är nästan helt och hållet bestående utav uppländsk allmoge. Och där ser man hur barnen i kullarna sprids över hela Uppland väldigt snabbt. Min uppfattning är att det kanske rör sig om frälse eller kronobönder som inte själva har ägt sin jord. Johan Bures första hustru Margareta Mortensdotter. I hennes släkttavlor så hittar vi borgerliga familjer i mellansvenska städer från omkring år 1500 fram till 1600-talets början. Men det är alltså den stora Bure-genealogin som har stått i fokus och som har varit mest uppmärksammat. Medan de två andra i de svenska avskrifterna så har bara morfaderns släkt funnits, men då i så korrupt version att den inte har gått att använda
Och i den nyfunna släktboken i original, det är där vi hittar Johan Bures första hustrusläkt. Det som man märker när man tittar på Johan Bures sätt att släktforska, det är vilken betoning han lägger också på de kvinnliga släktgrenarna, alltså de kvinnliga släktmedlemmarna. Medan hos adeln det blir fädernet enbart som avgör vilken släkt man tillhör. Det är bara fadern som definierar och kan överföra släkten. Så hos Johan Bure så följer han upp alla släktgrenar oavsett om de är tjänstepigor eller knäktänkor eller biskopinnor. Ett ytterligare inslag som är unikt tror jag, det är just vanhedrande inslag. Det här är ju en hederskultur han lever i. Och adeln är mycket noga med att rensa bort allt som skulle kunna skämma eller befläcka släktens anseende. Men hos Johan Bures släkttavlor så hittar vi både avrättade personer och en hel del utomäktenskapliga barn också. Att vara oäkta, äkta här då i betydelsen lagligt född i ett förhållande, det var ett socialt stigma. Var du man och oäkting tilläst du till exempel inte bli borgare i en stad. Om någon våldtog en kvinna och hon var oäkting så halverades böterna. Men hos Johan Bure finns de alltså med. Hur Johan Bure behandlar vanhedrande inslag i släkttavlan är när han redogör för sin hustru Margaretas moster Ingeborg Jönsdotter. I släkttavlan så finns hon angiven som borgardotter. Och Johan Bure antecknat att hon blev våldtagen av kung Erik. Sen så blev hon bolerska, alltså frilla åt en högadlig man, Nils Rynning. Och därefter så blev hon bortgift till en tjänsteman på slottet, en klädskrivare. Vad man kan se här när man följer upp och jämför med Stockholms stads tänkeböcker så ser man att familjen blev belastad av Ingeborgs bakgrund. En dotter blev övergiven av sin man och var tvungen att ge sig in i sexuella relationer med andra män för att bli försörjd. En annan dotter blev gravid. Fadern var en gift kamrerare på slottet och barnet dog vid födseln och man misstänkte starkt att hon hade dödat barnet. Ytterligare en dotter fick enligt Johan Bures släktbok levde först i en relation, alltså som frilla med en kronans fogde i Uppsala och därefter med en bror till en kamrerare på slottet. Hon hade barn med båda. När Johan Bure håller på med sin forskning så ställs han inför en situation som inte var så vanlig. När adelns släktforskare så utgick de ju oftast ifrån gamla dokument. Och i förening med en livlig fantasi så kunde man få allt detta och ge det önskade resultatet. De flesta som nämns i Johan Bures släktbok är ju däremot inte läs- eller skrivkunniga. Han måste därför utgå ifrån muntliga källor och den memoreringstradition som fanns bland allmogen. Det var ju så att lagen föreskrev att släktkretsen sträckte sig ända till fjärde led, det vill säga inte bara kusiner utan även sysslingar och bryllingar tillhörde släktkretsen. Det innebär att en så avlägsen släkting som en brylling faktiskt var en potentiell arvinge eller hade potentiell rätt att kräva förköp vid försäljning utav jord. Så Johan Bure när han reser runt i sina förrättningar i landet så passar han på att uppsöka alla sina släktingar som man kan identifiera. Vi har ett exempel på hur det kan ha gått till i en sån intervjusituation. Här ser du ett fragment i släktboken av en sån släkttavla där Johan Bure har rivit av ett papper. Och så ser man medan han skriver hur samtalet har gått i vindlingar. Den var gift med den som fick den sonen och så var det den som flyttade dit och så vidare. Och utav detta sen så renskriver han i sin egen speciella disposition. Släktboken är lite svåröverskådlig just på grund av sin uppställning. Men just uppställningen är faktiskt rätt så snillrik måste jag säga. Jag har inte sett den någon annanstans. Han bygger upp boken i uppslag där varje uppslag utgörs av en tabell. Och varje rad i tabellen representerar en generation. I den smala vänsterkolumnen i uppslaget så står dopnamnet på respektive förfader. Alltså varje persons far eller mor står i ovanstående rad. I högerkolumnen
så lägger Johan Bure då till kompletterande personuppgifter eller syskonens namn. Eftersom den här strängen med förfäder i vänsterkolumnen ofta upprepas på följande uppslag, så får Johan Bure därmed möjlighet att hela tiden komplettera med uppgifter utan att sammanställningen kollapsar. Det är annars det stora problemet med stamtavlor, det är att de är begränsade utav ett visst utrymme och därför inte kan kompletteras utan stora problem. När det var dags att fundera på en utgivning utav släktboken så uppstår ju frågan, med den här dispositionen som finns så var det ju inte möjligt att bara göra en rak avskrift av den. Det skulle då inte gå att göra en sökbar eller att få någon översikt på den. Så efter att ha gjort en del testande så beslöt jag mig för att göra en strukturering av materialet i personakter. Det vill säga varje omnämnande utav en person någonstans i släktboken samlades som en egen post i en personakt med en bokstavstrogen transkription utav texten med källhänvisning. Och sedan så har jag lagt till text- och innehållskritiska kommentarer och andra källreferenser därunder. För varje referens till en släktbok så finns det också texten Se bild. Klickar man på den så får man upp ett foto där den sidan visas så att du själv kan verifiera att det här är rätt. Skivan innehåller nämligen ett omfattande fotobibliotek. Närmare 2400 foton finns där. Vi har förstås släktböckerna själva och avskrifterna. Men vi har också flera av Johan Bures esoteriska handskrifter. Vi har material från Riddarhuset, Linköpings stiftsbibliotek och Finska riksarkivet och Kungliga biblioteket. Det här har varit möjligt tack vare benäget till bistånd från biblioteks- och arkivinstitutioner. Vi har till exempel på skivan nu allt som har skrivits om burätten ända fram till år 1750. Utöver det här så finns på skivan en omfattande dokumentation på 500 A4-sidor där jag går in och redogör för Johan Bure, hans liv, hans föreställningar, hans familj, hans släkthistoriska forskning, hur släktforskning gick till på Johan Bures tid och också hans genealogier för burätten och naturligtvis också en omfattande analys av släktbokens trovärdighet och den typen av källkritiska aspekter. Och nu är allt klart. Det projektet har möjliggjorts tack vare medel ifrån Svenska litteratursällskapet Finland och Genealogiska föreningen. Tina Miettinen har bidragit med en presentation på finska som redogör för släktbokens öden i Finland. För den tekniska lösningen för gränssnittet och utformningen av DVD:n ansvarar de båda digitaliseringsexperterna Johan Gillöf i Älvsjö och Carl Sabad i Enskede. Tack vare alla dessa så har det nu varit möjligt att i sin helhet rekonstruera Johan Bures omfattande släkthistoriska forskning så att alla ska kunna få ta del av detta sannoliken unika material.